Är det högt eller för lågt? Det är lite högt. Alright allihopa, välkommen till en video på kanalen. Jävligt kul att ha kollat in på den här videon. Idag ska vi donera en jäkla massa pengar till folk på Twitch som streamar, livestreamar när de gamar. Eller alla kanske inte ens gamar, vissa kanske kör så här IRL workouts. Eller vissa lagar mat, vissa kör så här hot tub som det heter nu för tiden. Där man sitter i en simbassäng och målar på sina naglar typ. Jag vet inte om ni har sett det, det är kanske bara jag som har kollat på det. Ja, men det finns allt möjligt på Twitch. Jävligt kul plattform faktiskt. I somras gjorde jag en video där jag donerade 20 000 kronor till folk på Twitch som livestreamar, svenska streamers tror jag bara körde. Och den videon var fett uppskattad. Jag tror det är typ 3-4 000 visningar på den videon. Helt jävla sjukt. Tack till alla som har kollat på den by the way. Så jag tänker bara, vi kör en follow-up. Vi måste ju maxa lite mer den här gången. Så jag tänker bara så här, vi dubblar inte. Utan vi kör lite mer än dubbelt. Vi kommer donera totalt 50 000 kronor i tanken idag. Det kanske blir lite mindre, lite mer. Jag vet inte, men någonstans runt 50 000 spänn kommer vi att donera till streamers idag. Det är helt jävla sjukt att vi gör det. Men jag är fucking taggad, det kommer asnice. Glöm inte att lämna like på den här videon. Tumme upp för fan 50 lök. Det är jävligt mycket att prenumerera på kanalen om ni är nya. Jag vet inte om jag sa det nu precis, men sa jag det två gånger, då sa jag det två gånger. Vill ni att jag ska göra om det här igen, skriv i kommentarsfältet. Visa ert intresse för den här skiten helt enkelt. Vi är nu på plattformen Twitch. Twitch.tv, där folk livestreamar allt möjligt. Folk streamar när de kör Counter-Strike, GTA. De bara chattar, FIFA 21, musik, Valorant, Slots, Call of Duty, Warzone. Jag själv livestreamar här i princip varje dag. Där gör jag lite faktiskt, varannan dag, kanske fyra, ibland fem gånger i veckan. Så jag hänger hela tiden och jag har streamat härifrån sen typ 2013, 2014. Något sånt där helt jävla sjukt. Så jag finns faktiskt på plattformen också, Twitch.tv/sampv. Jag får lite self-promotion där, men det får man fan lägga in här. Så vi ska väl basically bara hitta folk som livear. Och jag måste göra på mig headsetet nu så jag hör vad de säger. Jag tänker ju direkt när man kommer in här då, vi trycker på Counter-Strike. Jag älskar Counter-Strike, det är ett jävligt bra spel. Okej, så här har vi en konung som heter Sanima. Jag ser direkt att han spelar Counter-Strike. Och han skriver välkommen i titeln. Jävligt schysst, han sitter på 16 tittare. Han har varit live i 3 timmar och 13 minuter och 8 sekunder där. Uppskattar alla donationer oavsett belopp. Men kom ihåg att det inte är ett måste. Det var bra, det var bra. Ska vi trolla eller? Vi trollar lite. Subaya heter vi. Ni som vet, ni vet. 1000 spänn börjar vi med då, direkt. Vi bara kör directly liksom. Dubbel biceps. Där. Subaya. Tack så fan Sampe. Jag vet att det är du Sampe. Nej. Oh my god. Jag kan inte spela. Sampe, om det där var du, tack så fan. Hey boys, jag kan inte spela. Jag fick precis en donation på 118 dollar. Han vet att det är jag, det är ju även, vad fan! Fick precis en donna, en don på 118 dollar. Oh my god, jag skakar. Oh my god. Sampe är ej inne alltså. Oh my god. Subaya, dubbel biceps. Oh my god, alltså jag skakar. Shit. Sampe vet vad följer. Haha, vilken konung! Tack! Vilken konung! Okej, det där var jävligt kul, han uppskattade som fan. Och det är alltid kul när folk uppskattar det. Han visste ju vad Subaya var tiden. Och det är ju en planta för er som inte vet det. Alltså helst går det ju slänga ut en planta ut genom fönstret och skrika Subaya. Där har du en riktig Subaya planta. Men han visste ju vad det var, fan vad kul. Så vi tar upp den här på bordet, vi låter den stå här bara som en maskot lite grann. Här har vi en kille som heter Kvicken. Och den här grabben är inne i alla mina livestreams. Jag menar det, alla mina livestreams. Alltså en riktig kung som bara supportar mig rakt av igenom. Och han subscriber på mig och liksom betalar liksom 50 spänn i månaden för det, för att supporta mig. Så jag känner någonstans, jag vill supporta han tillbaka. Jag känner igen hans namn direkt, han heter Kvicken. Är en grabb som bara lallar runt, han skrivit i sin bio liksom. Och det där gillar jag. 266 följare, han sitter här och kör GTA RP och inne på någon stripklubb eller någonting. Jag vet inte vad han gör. Men han har ingen webcam igång. Jag tänker att vi ska få honom att dra igång en webcam. Så vi slänger iväg en donation här. Va? På min webb, men jag sitter utan va? Nej men alltså, oh my god, jag sitter utan tisha bror. Vänta, jag sitter utan tisha, jag sitter utan kinga liksom nästa med skinnbanjon alltså, vad fan händer? Vad fan? Nej, din jävla banjo alltså, vad fan håller du på med? Jag måste ju fan sitta på, nej, vänta. Jag följer han på Twitch, du har ju varit inne på hans Twitch innan. Aha, what the fuck? Tänkte ju bara chilla liksom, så jag inte, min säng ser ju bajsig ut alltså. Fy
fy fan, jag måste bädda den. Han har ju clownfish igång om ni inte fattar det. Så att rösten liksom förändras, för han kör ju GTA RP. Där har vi han, ja där har vi han. Nu sitter jag här med voice change och allting alltså, vänta. Ja, exakt, den här grabben är fucking kung. Vi kör igen, dubbel biceps. Nu, let's go, tre lax, let's go. Ge mig bara två bickor nu för fan, nu kör vi, nu kör vi. Han hittas in i chatten. Tret, vad? Vad? Han måste ju sitta inne i skabben, det måste vara skam, det här måste vara skam, alltså det här, aldrig. Nej! Från V2K, nej men alltså, va, nej, din jävla skinnbanjo alltså. Älskar det ordet alltså. Vad är det som händer, va? Va, nej, alltså. På riktigt. Alltså Sampe, du är helt jävla sjuk alltså. Min fucking bror, det är skinnbanjo alltså. Alla går in och fucking följer han på YouTube, allting alltså. Min fucking bror alltså. Ni hör, oh ni hör, ni hör. Så du anar inte vad jag uppskattar alltså. Jag ska så, alltså, jag är, alltså Sampe, jag måste, alltså på riktigt, jag måste genuint tacka dig. Alltså jag är, alltså det är på riktigt, alltså jag har blivit av med jobb och allting, och min korsbandsskada och allting, jag mår, alltså, nej. Alltså tusen tack, alltså fy fan det. Nej, vad har hänt? Dubbel biceps nu, alltså min bror, alltså min, det är fan. Daja, koningen, daja! Det där var också jävligt kul att se, han uppskattade som fan, han hade blivit av med sitt jobb, snackade om. Och jag har ju varit inne i hans stream en gång innan, nu kom jag på, nu när han satt igång cam, jag kände igen han direkt. Och han skulle göra någon operation och så vidare, och jag vet inte, han snackade om det, även om det var därför han typ förlorade sitt jobb och så vidare, ingen aning. Men i alla fall, 5000 spänn till koningen, det kändes jävligt bra, han uppskattade som fan, och det är alltid kul att se när folk uppskattar grejer. Det behöver inte vara en donation, det kan vara en banan eller ett äpple, vad fan vet jag, eller en bicep, bara. Ingen aning, men en donation är skitkul när folk uppskattar också. Jag försöker ju få folk att dra till Twitch också liksom. YouTube är en jätterolig plattform, där lägger man upp videos och så vidare. Men när det gäller streaming, damer och herrar, ni som inte hänger på Twitch och inte kollar på livestreams, ni missar en hel del. Ni kanske tänker bara, men jag är inte så intresserad av gaming och sådär, men fan, det är inte bara gaming. Bara för att man sitter live och man ska gamea liksom. Ibland är det annat också, jag försöker få flera in här. Tänk så kommer någon galen motherfucker som mig och glider in med en donation. Man vet aldrig när jag kan vara där och plinga och plonga, tjonga och dingeledonga. Jag säger bara det, en friendly reminder så att säga. Okej, här har vi någon som heter SneakyFox89. Jag antar att han är född då. Han spelar Call of Duty Warzone. Jag har aldrig testat det spelet, men det är några poler som är där. Men de vet att jag spelar och men jag skiter i det alltså. Vi börjar med en follow. Kolla vad han har för delay och grej. Okej, det är typ 2 sekunders delay, knappt det. Sampe, härligt, välkommen. Ja, ja men jag tackar tillbaka, tackar tillbaka. 2000 kronor till koningen. Se till att vinna nu. Kolla på det här. Han blev förvirrad. Han säger ingenting. Alltså antingen så är det någon som driver med mig nu, Kirill. Jag vet, är det sant Sampe? Jag vågar inte tro på det alltså. Är det det så är det ju helt vansinnigt alltså. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är också sådär ibland alltså, när det kommer någon galen jävel och bara kongar runt överallt. Han går ju all in för att vinna det, och det är helt rätt. Helt ärligt Sampe, är det sant eller? Eller hur ska jag ta det? Det är klart det är sant, koningen. Tror du sitter där och fucking lallar? All right, så här har vi någon som heter Winky Tinky. Minecraft, Little Nightmares och Call of Duty Modern Warfare står det här. My name is Hilde, but almost everyone call me Tinky. All right, jättebra. Från Sverige och grejer. Fan vad kul. Ja men jag tänker att Vi slår på direkt med en donation. 3000 kronor. Tjena kingen. Tack så jättemycket för follows. Välkomna till streamen. Tack så jättemycket för... Nej, vänta, va? What the fuck? Holy fucking shit! Vänta, koll. Det där ser okej, det är otroligt. Det är otroligt. Jag kikade precis på ditt stream. Hon är nedder och bara stannar upp helt och hållet. Kanske kommer någon pigg och döda nu. Vem vet? What the fuck? Ja, det där är fan lite what the fuck alltså. Ska jag ljuga? Oh my god, det är så fan. Holy shit. Aldrig sett en liv, inte jag heller. Jag har aldrig sett en liv. Tack så jättemycket för donation, holy shit. Okej, här har vi någon som heter Kadnil
faktiskt verifierad, verkar det som. Jag vet inte, är det så pass? 2500 för er. Welcome, please read the chat rules. Okej, okay, vad är chattreglerna? I'm doing this because I really enjoy this and when I continue doing this, if you don't have anything nice to say, then do not say anything at all. You'll get banned. If you don't feel like you can follow the rules, these rules, sorry, please leave. Don't come back! Ja, men vi sköter reglerna, vi följer reglerna, absolut. Vi lägger en follow och kollar. Om vi får ett hej tillbaka. Får vi ett hej tillbaka, då lägger vi, då lägger vi en dom. Okej, jag fick ett välkommen. Vart är mitt hej? Ah, man får ett välkommen här. Men det är typ nice. Alltså det är så här, vissa säger ingenting. Okej, så jag har skrivit in 1000 kronor, 2000, 3000, 4000 och 5000 i spin that fucking wheel. Så vi kommer bara snurra på hjulet och där den landar på, så mycket kommer vi donera till henne. Så ja, det är vi, nu kör vi. Det här blir spännande, let's go. 3, 2, 1, stopp! 1000 kronor vart det. Okej, det var tråkigt. Okej, vi, ja men vi kör 1000 spänn. Vi litar på hjulet. Vi litar på hjulet. 1000. Langa byckan. Det var ju faktiskt en tjej i förra avsnittet, vill jag nästan säga, fast det var inget avsnitt. Ni fattar jag mer. Förra gången jag gjorde såna här donerade till streamers och jag bad henne langa byckan och hon langade aldrig byckan. Och då är det lite folk som har skrivit till mig efteråt att fan, alla vet inte vad Langa Bickan är. Så jag tänker att vi gör det klart för alla nu som kollar här nu att Langa Bickan, det är det här. Det är när du tar upp din arm och du spänner din bicep och det är nice. Det är jävligt nice. Och vi får kolla ifall de vet vad det är. Okej, nu kör vi då. Här, kom tillbaka, kom tillbaka. Han kommer inte där. Gå på den här killen istället. Sampe? Snälla. Vet hon. Ställa sig att hon vet. Ställa upp med den bara. Kom igen, de dör. Kom igen, protestera. Tack snälla. Nej, kom igen då. Langa den bara. Nej. Jag får ingen biceps. Nu lär vi ju behöva vinna den här. Ja, men fokusera nu så vinner vi. Är det för koning i bakgrunden? Hon fick ju för fan en lax precis. Ah! Fan! Kan de bara skriva in Langa Bicken i en jävla ordbok eller bara någonting så folk vet? Jag ska inte döma folk för det där. Alla vet inte vad det är och det är helt okej att inte veta vad det är. Jag försöker bara lära upp folk. Okej, men hon kanske... Fan... Jag vet inte vad jag säger, okej? Det är den nivån. Fuck alltså. Okej, så här har vi en grabb som heter One Handed Only. Det som jag tycker är jävligt coolt med den här grabben, om man hör ju på hans namn. One Handed Only. Jag vet inte riktigt vad som har hänt med hans hand. Jag har spelat CS med den killen en gång tror jag. Och det är sant. Alltså ni ser det på hans kamera och allting. Han gör allting med sin mus. Det är helt sjukt. Han liksom spelar, skjuter och går och allting med musen. Som ni ser nu han spelar. Han går framåt. Och jag tycker det är så jävla häftigt. Han är ganska ny på Twitch också. Han har kört i någon månad bara. Jätteschysst kille. Och jag tänker att jag känner inte han så bra. Alltså inte alls bra. Som sagt, jag har spelat ett CS-game tillsammans med honom. Men vi slänger iväg en donation. Jag tycker verkligen han förtjänar det. Det här är fan mycket respekt. As I'm not in need of donations, you will not find a link here. Get in touch in whisper if you against all odds want to give me a penny. But it's not needed, I'll be happy. Åh jävlar, det går inte ens att trycka här. Jag har tagit bort donation där. Nej. Jag vill inte ha något. Ja, för jag vill inte ha någon strul med, vad heter det, försäkringskassan eftersom att jag är 50% sjukskriven så jag tagit bort donering. Kul att du är inne och hälsar på, fan, det är stora höjder den här veckan som varit här. Men fan, vet du vad vi gör då? Vi langar iväg en jävla massa subs här. Vi giftar 100 subscribers till han, vilket motsvarar 5499 kronor. Let's fucking go. Oh shit. Åh jävlar! Nej, vänta, vad händer nu? Vad händer? Men Sampe går bort 100 subs till mig, alltså skämtar du? Alltså. Ja men det är ju bra som, alltså det är ju så sjukt men jag är ju... Åh jävlar! Alltså jag vet inte vad jag ska säga, jag kan ju inte ta emot pengar från Twitch. Nej! Va? Försäkringskassan ser ju det som en inkomst, så det ligger ju bara på en hög. Och jag är ju par, eller inte partner, men vad heter det? Jag är ju
Jag har ju subs i kanalen, men det hamnar i en hög tills vidare, så jag kan aldrig, jag kan inte ta ut med hejaxbom. Nej! Vem får pengarna då? Är det Steffe som får pengarna? Är det Stefan Löfven som tar pengarna? Jag hoppas som fan att du får behålla de där pengarna, helt ärligt. De här subsen var till dig, de här pengarna var till dig, ingen annan. Jag hoppas genuint att du verkligen får ta emot den här. Enligt hans försäkringskassa så, eftersom han jobbar 50% bara, 50% någonting, så får han inte streama på Twitch och få inkomster genom det tiden nu, när han är 50% sjukskriven, verkar det som. Om jag fattar det rätt. Och jag vet inte riktigt vad som gäller där, så jag borde inte uttala mig. Men fan, jag hoppas att du någon gång i alla fall kan få ta emot de här pengarna. Att de är dina. Det hoppas jag verkligen. A Swedish guy just loving to play all kind of games. Det här är ju nästan Edvard Blom. Ser ni inte det för fan? Han är Silver Elite Master, ser ut som. Jag vet inte om det är rätt rank, jag tror det är det. Jag har spelat för mycket Widowmaker i Overwatch. Okej, nu jävlar, han 4000 svenska riksdaler. Ah, jag fick ett case! Oj, vad glad han blev över lådan. Vi får se vad han blev över 4 lax. Det är mina vänner, det caset ska vi öppna. Mina vänner? Du har inga vänner här. Det är folk jag ibland umgås med för att jag inte har några vänner. Det ska vi öppna. Nu kör vi, kom igen då. Jag är bara nöjd över att jag hade bättre AD än Fredrik, men vadå, lämnar ni nu? Vi har ju mer att spela. Nej, inte be right back, för fan! Om ni kollar på streamen nu så är det en case opening. Och det är ju fördröjning, så att jag får inte se någonting. Nej, vart fan, nej. Min donation, vad tog den vägen? Det blev ingenting. Nej, driver du med mig? Nej, jag tror jag ska stänga av streamen. Nej! Jag har ändå streamat i 4 timmar för din. Nej, säg inte av! Tack alla som har tittat. Nej! Giveaways flyttas till nästa vecka. Nej! Until I see you next time. Säg inte av! You are the reason why I'm still. Nej, fan! Jag skickade konungen 4000 svenska riksdaler och han stänger av sin fucking livestream och det kommer inte ens upp på skärmen. Okej, jag känner att jag har återhämtat mig lite nu. Fan alltså, det var tufft det där. Men det är okej. Saker händer i livet ibland. Och det är bara brösten helt enkelt. Jag är en svensk nybliven streamer som kommer att spela en hel del League of Legends och en massa andra spel med mina polare. Jag är live nästan varje dag. Han är 19 år, vi fucking löser det. 3000 kronor. Vi ska ha en gåta. Vi ska ha en jävligt rolig gåta. Okej, jag tänker så här. Han kommer få 10 sekunder på sig att räkna ut vad 8 gånger 24 blir. Alltså ett mattetal liksom. Ja, multiplikation och allt det. Ni kan det. Han får 10 sekunder på sig. Klarar han av det, det får han 5000 kronor. Vad blir 8 gånger 24? Vad är det jag sa? Vi kör bara det. Han får 15 sekunder. Klarar han det här, då får han 5000 kronor till. Jävla konungen. Var det sant? Skojar du? Han donerade 304 sekunder på dig. Eller vänta nu, är det här? Nej, fan. Nej, vänta. Hej, Milberg. Vänta, hur mycket var det? Hur mycket var det? $300. Nej, skojar du? Han klarar inte challengen, det kan ju rakt se. Skämtar ni eller? Va? Nej. Va? Det stod nej. Jag tror donerade 2600 för $400. Va? Vänta, Sampe vet. Nej. Ja. Allvarligt? Nej. Sampe, du är fan king. Fan vad ni driver nu alltså. Inte den där jävla Subayatan. Det är helt galet alltså. Subaya king. Nej, han är i chatten. Jävla king Sampe. Fan vilken konung. Jag gillar inte LOL, jag kör inte LOL, men respekt en konung. Nu har vi snurrat runt en hel del på Twitch. Jag försöker hitta liksom många små streamers som är live, som har donate-knappen. Nu ska vi helt ärligt säga att det är inte jättemånga. Antingen så är folk ganska stora på Twitch och man ser liksom att de har fått en jävla massa donationer innan och massa subs och sådär. Jag vill hitta de som är ganska nya till Twitch liksom. Ja, men vad vet jag, supporta dem lite nu i starten. Alla de jag hittar, de flesta har inte en donate-knapp faktiskt, vilket är jävligt tråkigt. Men vi är tillbaka till Kvicken här igen, som vi var inne oss förut. Och jag tänker nu att vi kommer göra något jävligt sjukt här nu. Vi kommer göra något riktigt jävla sjukt. Det här har vi nog inte sett innan i Sverige, på Twitch, på YouTube, vad fan vet jag. Jag menar, det är skitsamma egentligen. Vi kommer lägga en fet jävla donation till Kvicken. Den här snubben som är så inom, han har supportat mig jävligt länge nu, jävligt länge. Och det är en riktigt schysst grabb, han är inne på mina livestreams. Alltså i princip varje gång jag är live, och nästan från början till slut hela tiden. Och en jävligt schysst grabb. Och jag tycker jävligt synd om man har blivit av med sitt jobb och grejer, och det är massa skit, så nu jävlar.
30 000 kronor i en donation till konungen. Vi skriver ingenting, vi bara skickar iväg den här donationen. Vi kör bara. 3, 2, 1, 30 000 kronor till Kvicken. Fortsätt streama, fortsätt göra din grej. Nu händer det, nu händer det! Va? Va? Oh jävlar! Va? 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 Oj, nej! Barbarida, nej. Oh my god, det är värsta rap-rosen när ni bara kommer in. Nej, Sampe! Ja! Du snackar med sina päron! Farsan kommer in till dem här, alltså vad händer? Va? Min farsa kommer till och med in och frågar vad som händer. Alltså du är sjuk i huvudet. Nej, jag kan inte fatta. Alltså vad gör du, Sampe? Samuel Stråninger, alltså din jävla konung, hör du det? Alltså jag... farsan kommer in på rummet, vad fan håller du på med alltså? Oh my god, jag vet inte hur mycket jag kan tacka. Alltså. Vill du inte ha tillbaka någon dig? Alltså, nej. Alltså, det är seriöst, kungen. Alltså, om... Oh my god. Det är för mycket, alltså jag kan inte ta in det. Ja, och NSA bjuder alla på check fast jag fucking är på death. Alltså... Han är på death! Alltså nej, alltså. Men jag går så sista året på gymnasiet, men alltså jag vet inte fan vad jag hade kunnat gjort. För jag kan liksom... Jag släppt de här jävla... Jag släppt de här jävlarna nu i första veckan alltså. Första veckan utan de där kryckhelvetten alltså. Fy fan, det var så jävla underbart alltså. Då kan jag få snacka med face to face eller något. Eller face to face, det går inte. Men alltså, tacka dig på något sätt alltså. Jag vill fan prata med dig alltså. Nej men alltså, Samuel, du fattar inte hur tacksam alltså jag är för dig. Alltså förra, alltså jag kommer ihåg att du hostade mig för typ så här kanske en månad sedan eller någonting. Och det bara det gjorde så jävla mycket. Jag blev så jävla glad alltså. Nu, alltså jag sitter seriöst och skakar sönder. Ja, det är du, alltså, du är helt störd alltså. Det är lugnt konungen, det är lugnt. Alltså, jag måste bara fråga, varför blev du av med jobbet? Jag fattar inte. Jag spelade innebandy på en innebandyträning. Ja. Med skolan så här, efter så här, corona började släppa sig upp, då körde vi så här innebandy med skolan första träningen. Och typ mitt i träningen så bryter jag hela korsbandet på mitt högra ben. Så jag har liksom fått gått med kryckor och så här, opererades för en månad sedan. Så vet du, och jag hade så här jobb anställt på ICA Maxi Kolonial. Så jag går ju runt och så här plockar varor hela tiden. Så vi fick lov att säga upp det kontraktet och så liksom, så jag blev av med jobbet helt, för vi hade ingen lösning på det annars. Nej, fy fan vad. Men vadå, får du inte jobb där igen då när du kan? Ja, jag har hört dem nu, för nu kan jag börja gå normalt, men han säger att det är fullt, så han säger typ att jag måste söka vidare och skit. Nej, fy fan. Så, ja, det känns lite jobbigt alltså, men jag tror jag ska försöka lösa något nytt liksom nu efter studenten liksom. Eller så kör du bara Twitch. Du kör bara all in Twitch. Ja men alltså det är liksom, alltså jag tycker om liksom att socialisera sig med människor och allting och liksom, och bara sitta och snacka och dega och typ så här, och gött häng liksom. Ja, jag fattar. Alltså, jag tycker det är kul med den sociala biten. Jag älskar socialisera mig med nya människor och lära känna liksom. Så det hade varit jävligt kul och liksom, alltså ja, men alltså nu är jag långt ifrån, men det hade varit kul att liksom börja grinda Twitch och sociala medier och så vidare. Ja, men det är bara att köra. Ja. Alla börjar någonstans, ja. Så är det. Jo, exakt. Det är det jag tänker också. Jag var en myra från början liksom. Det är det. Men alltså, jag kan inte tacka. Alltså, bara att jag liksom fått... Ja, men alltså... Jag måste... Alltså, jag har fått inte... Alltså, min farsa kom in så här i morgonrock. Och bara kommer in så här. Jag tog bort så här från kamer. Ja. Så där kommer... Och han bara, vad fan är du håller på med? Jag vill tacka dig som fan, alltså du anar inte. Det är lugnt, det är lugnt. Gör något nice för cashen, eller så gör vad du vill, vad fan. Så, tusen tack, alltså det är typ 16 sen innan, så kolla nu och jag sitter här typ och pratar med dig. Alltså, jag vill stänga av dig så får du köra med chatten. Ta hand om dig. Okej, ja du, ta hand om dig. Shit på mig. Okej, han verkade uppskatta det som fan. Det här kändes jävligt bra, det kändes riktigt kul. Jävligt nice, jag tror vi har... gett iväg, alltså 50 000, kanske är typ 48, 49, 50 000, jag vet inte exakt hur mycket vi gett iväg, men någonstans runt 50 000 kronor tror jag vi har faktiskt gett iväg nu, vilket är helt jävla sjukt. Den här videon har det faktiskt aldrig varit möjligt att göra utan vår kära sponsor Hellcase.com. För er som inte vet det, jag öppnar lådor på den här hemsidan, det är fan varje dag, lätt varje dag. För er som följer mig på Twitch och kollar mina livestreams här, det vet jag att vi öppnar lådor här
Alltså på riktigt, every fucking day. Så där är det samarbete med hellkids.com. Ni tar länk till sidan i beskrivningen, down below helt enkelt. Och det är en hemsida där man öppnar lådor för att få skins till sina CSGO-vapen. Det kan vara CS-knivar eller bara andra, alltså, ja, färger på sina vapen för er som inte förstår det. Men det är jävligt coolt om man vill ha skins. Alla gillar skins, jag gillar skins. Jag älskar skins om jag ska vara helt ärlig faktiskt. Om du känner att du vill öppna en låda eller två eller tre eller fyra, vad fan vet jag, in på sidan. Och glöm inte att du måste vara 18 år för att faktiskt öppna lådor. Logga in med ditt Steam-konto och se till att använda länken down below eller skriva hellkids.com i din webbläsare. Det finns mycket scam-länkar ute på Google, så tryck inte på dem. Jag har hört att folk har varit med om sånt och det är inte kul. Jag åkte faktiskt på den när det gällde en annan så här, när man kunde köpa skins, en sån sida faktiskt för några månader sedan. Och jag var så här nära på att bli scammad, alltså lurad på hela mitt Steam-konto, alltså. Jävligt läskigt, så ta det lugnt. Det finns mycket scam. Så loggar du in på Steam, du trycker på det gröna plusset. Sen kan du faktiskt skriva in koden V2 och så trycker du bara på use. Och jag kan inte använda min egna kod, men om du inte har använt någon kod, då kommer du faktiskt att kunna skriva in det. Och sen är det bara tur att köra. $0.75 gratis kommer du få att kunna öppna lite lådor för. Det finns faktiskt lite lådor för 0.75, 0.50, 0.25 tror jag till och med. Du kan köra case battles mot andra, ska vi se. Det finns ju folk som sitter här, ja, $0.50, 0.60. Så är det bara att köra, du kanske vinner den. Vem vet, vem vet. Hellkiss har gett oss fucking $2,500. Det var inte alls $2,050, jag såg fel där. Vi ska öppna lite lådor. Vi kommer ge iväg lite skins i den här videon också till er, som vi kommer tävla ut helt enkelt. Så jag tänker att vi öppnar lite feta grejer och så kollar vi om vi får något jävligt nice som vi kanske kan ge iväg också. Jag kommer ju faktiskt vilja behålla någonting eget också. Jag känner det. Vi behöver lite nya skins. Det var men ganska länge sedan jag fick något riktigt, riktigt nice. Så vi kollar vad som händer här. Vad får vi nu då? Nej, okej. 3 av 4 är shard på digeln. Det är jävligt bra. Huntsman och 2 äckligt fula handskar. Jättetråkigt, men det är lugnt, det är lugnt. Vi är faktiskt 3 av 4 i sharp Dragonlord och en 4 av 4 Howl. För er som inte vet om det så är det 2 jävligt dyra skins. Och man får shard lite då och då ibland när man öppnar vissa lådor. Som i Diamond Case som vi precis öppnade 3 av här. Så kan vi scrolla ner så ser vi här skins, shards in case. Så ser vi att det är lite, ja, det är som att få en bonus när man öppnar en låda. Vi fick ju på digeln här nu, Desert Eagle Print Stream. Så vi behöver en till, så när vi får 4 av 4 då kommer man få det skinnet också. Vilket är jävligt nice, det är som en bonus kan man säga den. Ja, som ungefär. Jag skiter i, vi kör Ruby Cherry, directly. Let's fucking go, $450, aka den dyraste lådan på hela jävla sidan, nu kör vi. Wow, nej, fan. Jag trodde den skulle träffa Medusan, det var jävligt nära. Okej, Starbuck M9, Bayonet Tiger för minimal wear, $375. Lådan är 450, så det är lite back, jävligt tråkigt, men det är okej. Vi kör en Prince på $240, let's go! Det är minus här också, $149, vi fick 2-4 i short på en lightning strike. Men det är fan nästan $100 minus där. Det är inte kul. Jag tar av mig headsetet för vi behöver fan inte ha det på. Attans bananer säger jag. Vi har $800 kvar. Finns det någon rolig case battle vi kan göra innan? Vi kollar. En på $47. Det är den dyraste som är right now. Vi kör den. Den är 4 runder. Let's fucking go. Vi vinner den. Kom igen. Vart är den dyra lådan? Det måste vara typ nästa. Okej, jag leder med $0.01 typ. Yes! Där ja, viktigt. Den är också jävligt viktig. Snyggt, vi leder $8. Nu är den sista lådan här då, kom igen då. Jag vet inte ens, jag kommer typ inte ens gå plus på den här. Okej, vänta, jag vann. Jag fick skins för $39.98 då. Och den kostade $47 att gå med i. Så jag gick back ändå, även fast jag vann. Vi kör en double boost. $77 tror jag, men inte jag såg helt fel där. Nej! Stanna. Back! $78 och lådan kostar 77. Det är profit $1, så det gillar vi. Det är en tumme upp på det faktiskt. Det är en kille som har skrivit till mig i chatten när jag livestreamat senaste veckan. Varje dag när jag streamat nu. Öppna fucking lång. Och jag bara, nej men inte nu, inte idag. Vi. Så här. Men jag tänker någonstans, om du kollar på det här koningen. Den här lådan är för dig. Fucking lång, $400. Så han älskar den här lådan, så jag tänker bara, vi kör. Kom igen då. Vi backar med. Kör en diamond case bara för att. Vi är minus där också, okej. $130 till, vad kan vi öppna för det? Vi kör den här, 2 stycken Thunderstruck. Tänker ju bara på låten direkt liksom, men den är så jävla bra. Ja. Snyggt,
snyggt, lite profit. Okej, vi fick en AK för $10 i en $60 låda. Skitsamma, vi fick en AK-bulken. Vi är faktiskt profit. $135, vad kostar det båda? 126, det är jävligt nice. Okej, vi har öppnat, nu ska vi se här. Vi har skins för $1,586. Vi hade 2050 från början. Man kan ju räkna ut ganska snabbt att vi är ju back, vilket är sjukt tråkigt. Men det här löser vi med några enkla klick. Vi kör en upgrade som det heter då. Så då kör vi helt enkelt bara till $200 på den här rackan. Bam, vi tar bara typ den här kniven. Vi kör högersidan, för vi vet att det kommer bli högersida. Jag lägger två biceps upp i luften. Vi vann den! Fan vad snyggt, fan vad nice. Jävligt viktigt. Nu kör vi AK. Vi kör $200 här med. Bam, jättebra. Vi kör samma kniv där. Vänster sida nu. Oh, där jag har ingen bra känsla, men vi kör bara. Stanna! Nej! Vad nära det var. Nu gäller det att man har the balls. Man har the balls. Har jag the balls? Vi kör då. Åh nej, det här är inte bra. Det här är inte bra, det här är inte bra. Vad håller jag på med? Vad håller jag på med? Nu dummar jag mig rejält. Vi går bort från upgraden ett tag. Softa lite. Andas lite. Ta det lugnt. Tänker över vad fan vi har gjort för dåliga beslut senaste 2 minuterna. Och det var inte alls bra. Vi öppnar 2 stycken diamond. Vi prayar och hoppas på det bästa. Fan som, jag måste sluta med det här. Det där är heller inte så bra, men det är så kul. På ett klick kan man göra så, och så trycker man på enter igen. Och sen är det en ny låda som öppnas, så vi hoppas på det här. Kom igen nu, kom igen nu, för fan. Det är de jävla handskarna igen. Det är de jävla handskarna igen. Det är så jävla förbannad varje gång alltså. Nej men alltså, det är helt sjukt. Jag torskar, nej. Puckan lång, var med mig nu bara, var med mig. Jag ställer mig, jag ställer mig. Kom igen för helvete, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Snälla säg att det är någon bra condition på den då. $407, det är bra. Minimal wear, $7 profit, hade kunnat varit sämre, alltså helt ärligt, vi borde inte klaga för mycket alltså. Jag känner Onitaji, den här lådan kan skrälla ibland, ibland säger jag bara, inte alltid. Det här är nog bra. $121 i en 99, ja, men det uppskattas ändå också. Säljer den där, vi säljer den där, vi kommer ha kvar den här kniven, man vet aldrig, jag vill inte liksom fucka ut för mycket liksom. Vi har $600 att fortsätta leka med. Fan, vad håller jag på med? Ruby Cherry, $250. Det här kan gå bra. Det kan gå jävligt dåligt också. Jag känner att jag behöver ringa ett samtal här. Kom in i mitt rum och öppna en låda. Det är den dyraste lådan på hela spelet. Ska jag öppna den? Ja, öppna den. Nu kör vi då. 3, 2, 1, bam! Ja, nej, det kommer bli typ såhär. Det där är inte bra, det där är inte bra. Sälj öppna till. Sälj öppna till. Vi är inte klara, vi är inte klara. Fan! Kör en dubbel. En dubbel nugge. Det är bara klicka här. Ja, det är bara trycka där. Fan, det var det. Jag typ allt. Jag typ allt. Tänk om den här gör bättre. Det gör den. Hejdå, hejdå. Jag kommer aldrig ringa igen. Det kan jag säga rakt av. Nej men det är självklart! Det är så jävla självklart alltså! Anna! Oh shit, jag trodde jag skulle torska den också. Fuck! Det här är den sista diamantlådan vi kommer köra nu idag. Jag vågar inte riska mer alltså. Jag vågar fan inte. 3, 2, 1, let's fucking go. Kom igen nu. Din StatTrak Eagle Print Dream. Det är $134. Vi får fan bröst den alltså. En case Arnold. $15. Det sista små gruset vi har kvar här. Och det är en P2000. Det är en P2000 och den är Battlescore $0,35. Jag tackar och bockar, det var riktigt schysst av dig, Gabe Newell. Min andra kamera dog på batteri, så nu får jag köra min gamla eller sketna kamera. Skitsamma! M9 Bayonet Tiger Doof Minimalware StatTrak $374. Och sen avslutar vi min Deagle Desert Eagle Print Stream Battlescore StatTrak. Och vet du vad, helt ärligt, det är jag, alltså fuck it, ni får M9 Bayonet Tiger Doof. Jag låter ut den i den här videon, så det ni behöver göra är prenumerera på kanalen, tumma upp den här videon, kommentera ditt Steam-namn med länk och level och allt vad det är. Jag kommer dra en vinnare en vecka från och med den här släpps, den här videon, en vecka framöver, alltså 7 dagar senare. Det blir väl typ 11 maj kommer jag dra en vinnare på min livestream på Twitch. Tid, jag vet inte, kanske 19:20 tiden. Var inne på min Twitch om du vill se när jag rullar en vinnare och skickar iväg den här kniven. Den är ändå $374. Det är ändå mycket. Själv glider jag ut med en äcklig ful Deagle för $134. Det är helt okej, det är ändå måndag liksom. Så annars, tack som fan för att ni kollade på den här videon. Stort tack till Hellcase som sponsrade och gjorde hela det här möjligt. Dubbel upp till alla, glöm inte att må bäst. Följ mig på Instagram om ni känner för det också. Ingenting ni behöver göra, men jag finns där också om ni undrar. Fuck it, skitsamma. Jag finns på Twitch också, in och kika där. Langa en bicka, eller en tricka, eller en dubbel upp. Jag vet inte vad jag snackar om just nu. Tjena, tjena, hej, hej, hej.